Arvid, SHL-debut för dig ikväll. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Om du fick beskriva känslan att få denna möjligheten, hur skulle det låta då? Nej, men det är bara kul att få känna på det liksom. Det är första gången. Det händer bara en gång, så det är kul. Och hur skulle du sammanfatta din individuella insats ikväll? Nej, men det är ju skillnad från J20 till A-lag, så det var högt tempo från start. Men det kändes helt okej faktiskt. Och kvällens match mot Örebro slutar 1-3. Vad säger du om kvällens match? Nej, jag tycker att vi krigar hela matchen. Pucken studsar inte med oss riktigt egentligen. Men jag tycker att vi kör på ändå liksom. Det är tråkigt att inte resultatet går vid vår sida liksom. Och en fysisk match där ute? Ja, men det är alltid kul när det smäller på lite. Och härnäst väntar Färjestad på hemmais. Vad tar ni med tills på lördag? Nej, men det är ju kämpaglöden. Att vi kämpar 60 minuter hela vägen in i kaklet liksom. Det är bara att köra. Och vad hoppas du att ni kan bjuda hemmapubliken på då? Nej, men lite målfest kanske. Det hade varit kul. Tack så mycket Arvid för att du stannade till och återigen grattis till SHL-debuten. Tackar.